Tervetuloa takaisin. Det första numret vi får höra är lite originellt. Det har inte på det sättet med musikskolan att göra, utan det här är familjen Alexeus i hemmaorkester. Vilket tämä ensimmäinen numero on Alexeuksen oma orkesteri. Ja onkaan hyvä. Så vi får en ett lite ovanligt karaktäristiskt stycke. Varsågod.